finns många jätteviktiga frågor. En är sån, hur ska vi kunna klara av att växa i regionen? Elförsörjning, bostadsbyggande, nya arbetsplatser, kollektivtrafik, nya vägar när vi växer. Allt det här är en superviktig fråga, tror jag, för alla kommuner och för, även för vår region och för Storstockholm. Först det handlar om gymnasieregionen, att vi faktiskt behöver få till stånd en gymnasieregion som kan leverera 20 000 nya platser. Det är så många nya platser som vi behöver. Vi behöver både få platserna men också att vi får ett utbud som inte är likadant utan faktiskt att det finns spritt över kollektivtrafiknätet för vi vet att där åker gymnasisterna. Men inte minst det samarbete vi kan göra mellan kommunerna. Jag har själv suttit i en arbetsgrupp för vård i samverkan tillsammans med, eller som representant för länets kommuner tillsammans med för detta landstinget, numera regionen. Och det är också ett väldigt givande arbete just för att få brukaren i fokus. Det är jätteviktigt att kommunerna samverkar med varandra och tillsammans med oss i Region Stockholm, därför att våra invånare i länet har oftast diffusa begrepp om kommungränser. För det andra så har vi gemensamma problem som kräver gemensamma lösningar. Samverkan kan vi aldrig få nog av i Stockholms län. Kommunerna bedriver likadan verksamhet i hela landet. Och det är klart att man har väldigt mycket att lära av varandra och att man håller ihop. Man behöver också samverka i sak. Självstyret lever på att man faktiskt samverkar med andra. Jag tror det viktiga är att vi har en gemensam bild av de utmaningar som finns i offentliga verksamheter. Det får inte vara så att verkligheten i den kommunala sektorn skiljer sig allt för mycket från den verklighetsbild som staten har. För att det är bara när vi har en gemensam analys och gemensamma åtaganden som vi kan erbjuda medborgarna den bästa möjliga välfärden. Stockholmsregionen behöver bli bättre på att föra fram de behov som den här regionen har. Både i den nationella debatten men också se till att prata mer med en röst. Och det tror jag att det goda samarbetet inom Storstockholm kan vara en grund för. Det är klart att det här är vårt tillfälle att faktiskt ses, vi som sitter som kommunstyrelsens ordförande i olika kommuner. Och sen det här myllret. Kommunerna är här och länsstyrelsen är här och regionen är här och tjänstemän och politiker och den här blandningen. Jag är jättenöjd. Om vi 26 kommuner i länet bestämmer oss för någonting, då tror jag att vi kan åstadkomma väldigt mycket.